det kände jag att nu är jag tillbaka där och får jättebra hjälp av Malin och Lotta. Och starten har känts jättebra förutom nu kanske det absolut sista här idag. Men det känns gött för då är det liksom den här intuitionen som är med i ryggraden. Och det behöver man för att ta rätt beslut. Man får inte tänka för mycket. Vad kan du se att ni har för utmaningar? Vad är det ni behöver slipa på nu de sista veckorna inför OS i London? Alltså det finns ju grejer i allting egentligen. Men framförallt är det väl våra länsar som vi har tränat mycket på men vill träna mer på. Och vi har ju visat här att vi startar bra och vi gör grymma första kryssar. Så vi leder oftast stort och jag tror att det är därför besvikelsen är lite sådär... större nu att vi har haft så många race där vi har lett ganska stort och ändå tappat på grund av alla möjliga grejer. Men länsarna har vi fortfarande en del att utveckla. Så att, det ska vi göra. Vad händer framöver? Vad kommer hända under de här veckorna nu fram till OS? Alltså det är så himla gött att den här sommaren är igång nu för att vi har verkligen, verkligen sett fram emot det. För att nu är det bara roliga grejer och vi sa det när det var 2 månader kvar till OS. Okej, nu har vi gjort en lång OS-satsning, nu är 2 månader kvar. Nu ser vi till att vi får de 2 roligaste månaderna på den här hela kampanjen nu i slutet. Och så känns det verkligen. Så det vi har framför oss nu är att vi ska träna 4 dagar nästa vecka uppe på Marstrand. Så vi får njuta lite av matchkappen fast från sidan. Så det ska bli roligt och sedan har vi några dagar där vi kan vila upp oss lite för att sedan åka till Weymouth en period. Komma hem, umgås med familjerna och sedan dra över. Mm. Ja, det låter ju fantastiskt bra. Det här är ditt sista, eller ert sista stora framträdande. Du, dina gäster Marin Källström och Lotta Harrison. Jag tycker att vi är sista chansen vi har att ge de här tjejerna vårt största support mot OS i London. Tina Jumper! Jag måste bara också säga att jag är superstolt. Det har varit så jättebra arrangerat och open-minded frågar oss och vill ha input. Så det har funkat jättebra. Så att, det känns jättekul. Den här veckan ville vi ha som en boostvecka och det har vi verkligen fått. Så att det känns grymt bra overall. Så tack så jättemycket allihopa. Tack så mycket Anna. Julie, yesterday you lost all the matches and today you won them almost all. What happened? What did you do last night? We eat at the tent. I think it's more easier for us when it's light wind. And after the first day, we lost 4 matches and we know that we are out for the gold group. So it's hard to have motivation and maybe we have more motivation now for this first round. So it wasn't so tense today, you didn't have the pressure and then you could perform better maybe? I don't know, maybe, and I think with the weather also, you know, when you are out after the first day, it's hard to find the motivation and to beat for you don't know why. And you got the first place in the silver group, which means that you have the place 9 in the world championship, and that's worth an applaud, isn't it? Very good. To the Olympics. No. So what are your plans for sailing? We don't know yet. We have our sponsor and we finish the season in match racing. The year in match racing and after we see what happens and we take opportunity and we don't know. Is it possible to convince you to come to Lysekil in August maybe? I think not. I'm sorry. We will try. We will not let you go. We want you back. You and your team are so fantastic sailors. Thank you. What do you think? Is it the Elliott boat, or will you sail bigger boats now when it's not within the Olympics in the future? I think we try to sail a big boat and to continue the match race tour. That when. You can take it in France. Okay.
No, but I think we will continue, and I think the match racing is interesting because we change boat and lots of events we didn't do this year because we want to train in Elliott. Maybe we will do this the next year. So you're really into and promoting a tour for the women within the maturation in racing in the future then? I think it can be a good idea. Mm, good. Thank you so much. Jolie Bussard and her team finished at place number 9, winning the silver group in the World Championship in Långedrag. Thank you so much.